Här dyker kungens syster plötsligt upp, är första gången. Wow, så kul att se prinsessan här. Kungen är utan tvekan Sveriges kändaste man. Och bakom honom finns fyra systrar, kända som Hagasessorna, prinsessan Kristina, prinsessan Desiree, prinsessan Margareta och prinsessan Birgitta. Trots att de växte upp mitt framför ögonen på svenska folket har alla fyra idag valt att leva sitt liv lite mer i skymundan. Margareta och Desiree till exempel, har vi inte skymtat på flera år. Men nu dyker plötsligt en av Hagasessorna, till allas stora lycka. Så lever kungens fyra systrar idag. Margareta och Desiree lever som sagt sina liv helt utanför det kungliga strålkastarljuset, och syns sällan till. Desiree i Kobergs slott i Trollhättan, och Margareta i den brittiska lilla byn Chipping Norton i Oxfordshire. I en annan, betydligt soligare del av världen, bor prinsessan Birgitta. Hon lever sedan många år tillbaka på Mallorca, där hon njuter av golf och goda vänners sällskap. Då och då får hon också besök av familjen från Sverige. Hemma i Stockholm bor bara en Hagasessa, prinsessan Kristina. Hon lever ihop med maken Tord Magnusson, och det senaste nytillskottet, en liten Jack Russell vid namn Trixie. Här dyker prinsessan Kristina plötsligt upp, blir historisk. Prinsessan Kristina är den av kungens systrar som vi ser mest av. Hon och Tord finns alltid där, redo att rycka in, som ett stöd till familjen. Kristina dyker alltid upp på Nobelbanketten och är ofta med på olika galamiddagar på slottet. Hon står alla i kungafamiljen mycket nära, inte minst drottning Silvia. Vi är nära vänner. Jag beundrar henne oerhört, ärligt talat mest för att hon står ut med att leva med min lillebror. Han är inte alldeles lätt alltid, sa den ärliga prinsessan Kristina i boken Yrke, drottning. Nu har Kristina gjort det igen. I veckan fångades hon på bild ihop med maken Tord, när de var gäster på Regnbågsgalan i Stockholm. Det är ett initiativ av Regnbågsfonden, och årets gala var faktiskt den första någonsin. Den ägde rum på Skalateatern, inför fullsatt publik, och prinsessan Kristina delade ut regnbågspriset på 100 000 kronor, rapporterar QX. Regnbågsfonden arbetar för HBTQ-personers rättigheter och friheter. Så fint av Kristina och Tord att visa sitt